Tack för att du laddade ner boken från Rojalib, Koms gratis e-bibliotek, http rojalib.com. Alla böcker av författaren, http dubbla authors rojalib.com autor lavrov sergi.html. Samma bok i andra format http kolonn boks Lavrov understreck intervju -undestreck programme -undestreck -undestreck NA -undestreck telekanale -undestreck Njut av att läsa! Fullständig text av intervjun med Rysslands utrikesminister Sv. Lavrov till amanpur programmet på CNN-tv-kanalen Moskva 12 oktober 2016. Fråga! Situationen i världen just nu är mycket komplicerad och smärtsam. Det som händer i Syrien har orsakat stor oenighet i hela världen. I Storbritannien säger man att civilbefolkningen har varit det tyngsta bombardementet sedan nazisternas flyganfall på Gunika under det spanska inbördeskriget. USAs utrikesminister John Kerry sa att det inte längre räcker för Ryssland och regimen, det vill säga de syriska myndigheterna att förklara för världen varför sjukhus, sjukvårdsinrättningar, kvinnor och barn är måltavlor. Varför agerar du så här? Utrikesminister Lavrov, jag tycker att alla uttalanden bör stödjas av bevis. Till exempel, i fallet med anklagelser mot Ryssland för att ha organiserat hackerattacker mot USAs demokratiska parti, fick vi aldrig någon information som skulle bekräfta sådana anklagelser. Vi bad om fakta. Vi tryckte på för en utredning av attacken den 19 september mot en konvoj för humanitärt bistånd i Aleppo. Som min vän och nyligen kollega brittiske utrikesministern B. Johnson sa, beror detta på rent politiska överväganden. Fråga, men han anklagar Ryssland för att attackera konvojen. Utrikesminister Lavrov. Det här är de vanliga arroganta uttalandena. B. Johnson är en mycket mångsidig person. Som ni vet, när han var borgmästare i London, var han en mycket god vän med Ryssland och blev känd för sitt deltagande i ryska festivaler i London. Nu verkar det som om han är redo att spela rollen som en internationellt erkänd åklagare från Haag, särskilt mot bakgrund av våra brittiska kollegors beslut att lägga till, men du kan inte till sloganen ”Ja, du kan”. För kroppsligandet av detta tillvägagångssätt var tillbakadragandet av de brittiska väpnade styrkorna från jurisdiktionen för den europeiska konventionen om mänskliga rättigheter. Det finns ett behov av klarhet i dessa frågor. Vi är öppna för diskussion om sådana frågor. Vi vägrar aldrig kontakter. Vi vill diskutera befintliga ämnen och sträva efter att uppnå sanningen och inte bara kasta anklagelser mot varandra utan anledning. Fråga, med tanke på vad som händer nu och att ha en bild från satelliter, att veta att endast två sidor, Ryssland och Syrien, har flygvapen i på regionen. De har också tunnor ammunition. Majoriteten i världen tror att Ryssland är inblandat i detta och försöker åtminstone inte stoppa Syrien från att använda dessa bomber. På det internationella samfundets vägnar skulle jag vilja fråga er varför Ryssland angriper civil infrastruktur, eller varför det tillåter syrierna att göra det. Som ni vet anklagas Ryssland nu för att ha begått krigsförbrytelser. Utrikesminister Lavrov, vi skulle kunna diskutera ämnet krigsförbrytelser i ett lämpligt format. För att göra detta finns det vissa internationellt erkända förfaranden och det är bättre att använda sådana medel för detta ändamål och inte media. Tyvärr vill ett antal av mina kollegor bara lysa upp med sådana uttalanden. FNs generalsekreterare Mån K. Iman har beordrat en utredning av attacken mot en konvoj för humanitärt bistånd. Alla som har någon information relaterad till det inträffade bör respektera utredningen och göra den tillgänglig för FNs generalsekreterare. När det gäller kraven på att stoppa fientligheterna i Aleppo, när Jabbat al-Nusras kämpar och dess anslutna styrkor i östra Aleppo i augusti och september tog en kategorisk ställning och blockerade leveransen av humanitärt bistånd längs Castellovägen, som för övrigt, utsattes igår för ett kraftigt bombardement och sa att de skulle slå till mot vilken humanitär konvoj som helst efter Castellovägen, ingen lyfte ett finger, ingen brydde sig. När jag tar upp det här med J. Kerry och andra säger de att de inte minns något sådant. När jag minns det. Detta ultimatum till Jabbat al-Nusra och grupper nära den ställdes när jag träffade John Kerry i Genève den 26 augusti. Nyckelproblemet är emellertid USAs och medlemmarna i den koalition de leder fullständigt oförmögen att koppla bort de moderata styrkorna från Jabbat al-Nusra. Enligt ryska amerikanska överenskommelser är detta en prioriterad uppgift. Amerikanska kollegor, inklusive SIA-chefen J. Brännan, lovade redan i februari i år att de bara skulle behöva två veckor för att frigöra moderata krafter som är villiga att samarbeta med koalitionen från Jabbat al-Nusra. Det gjorde de inte. Vi får nu intrycket att USA och andra faktiskt vill behålla Jabbat al-Nusra ifall de måste engagera sig i plan B. Fråga, Herr Lavrov, jag vill visa er ett foto. Utrikesminister Lavrov, Självklart. Fråga, I augusti var det här fotot över hela media. Det här är en liten pojke, hans namn är Omrandakning. Han är fem år gammal. Det här är ingen terrorist. Det här är en pojke omgiven av soldater i den belägrade staden Aleppo. Utrikesminister Lavrov. Naturligtvis. Fråga, vad kan du säga till civila som bara ber om att slippa bombningen? Detta är ett krigsbrott. Utrikesminister Lavrov. Som jag redan har sagt är det nödvändigt att utreda krigsförbrytelser. Fråga, vad kan du säga till människor som den här pojkens familj? Utrikesminister Lavrov, det här är en tragedi, en riktig tragedi. De borde insistera på att den moderata oppositionen som vill skydda dem bryter sig loss från Jabbat al-Nusra. Fråga, låt mig då fråga dig. Ni talade om avtalet mellan Ryssland och USA för att säkerställa en vapenvila. Affären gick igenom mindre än en vecka senare. Så vitt vi vet, enligt personer som sett dokumenten med egna ögon, planerade ni att införa vapenvila i minst en vecka och arbeta tillsammans för att skilja oppositionen från terroristerna. Men vapenstilleståndsregimen bröts redan före utgången av denna period. Utrikesminister Lavrov. Under mötet mellan Rysslands president Vladimir Putin och USAs president Barack Obama i Kina den 6 september insisterade vi på att USA innan vapenvilan tillkännagavs måste uppfylla sitt långvariga åtagande att skilja den moderata oppositionen och Jabbat al nusra I slutändan gick vi med på den amerikanska strategin att upprätta en sju dagars vapenvila, under vilken USA skulle slutföra utbrytningen. Fråga så vitt jag förstår borde separationen ha skett efter införandet av regimen. Hur kan dessa fraktioner delas utan vapenvila? Utrikesminister Lavrov, en sekund. Vi har infört vapenvila. Men bara tre dagar efter början av denna sju dagars period bombar den amerikanska koalitionen den syriska basen i Deir Ezzor. De konstaterade att det var ett misstag. När jag läste ett uttalande av USAs centralkommando talesman Översteji, Thomas som sa att detta misstag förbereddes under två hela dagar på grundval av mycket tillförlitlig underrättelsetjänst. Jag tror inte att det går att komma runt den här situationen så lätt, för direkt efter denna misstagna attack gick IS till offensiv mot Eir Essor. Fråga, föreslår du att USA har ett visst intresse av att håna islamiska terrorister? Utrikesminister Lavrov. Jag vet inte. Fråga, herr minister, utrikesminister Lavrov, Al-Qaida dök upp som ett resultat av amerikanskt stöd till Mujahiden i Afghanistan. Förresten, enligt listorna över terroristorganisationer från både amerikanerna och FN är Jabbat al-Nusra ytterligare en inkarnation av Al-Qaida. Och Isis dök upp efter den amerikanska invasionen av Irak, som ni vet. Fråga, sant. Men du tror väl inte att USA stödjer Isis? Låt oss inte göra saken värre med anklagelser. Utrikesminister Lavrov, jag vill inte misstänka dem för att stödja terrorism. Men deras handlingar angående Jabhat al-Nusra, ur min synvinkel, ser väldigt misstänksamma ut. Fråga, John Kerry och du är förmodligen intresserad av ett avtal om vapenvila och vapenvila. Tror du fortfarande att det kan finnas en politisk lösning på situationen i Syrien? De flesta tror att en mycket smart diplomat, S.V. Lavrov, vilseledde J. Kerry för att kunna få fotfäste i konfliktzonen på uppdrag av sin klient B. Assad och försöka fånga Aleppo så att B. Assad skulle få ett antal befolkade territorier. Utrikesminister Lavrov, om vi pratar om vem som är släkt med vem, en klient eller inte, så vill vi hålla ett möte med länder som direkt påverkar vad som händer i konfliktzonen, om de är länder som är närvarande där på inbjudan av den syriska regeringen eller utan inbjudan. Oavsett om det är länder som utövar inflytande genom att sponsra grupper som är motståndare till regeringen. Fråga, har du en plan för ett sådant möte? Utrikesminister Lavrov, jag tycker att det är dags för oss att sluta förlita oss på emigranter som kallar sig representanter för oppositionen på den nyckfulla högre förhandlingskommitten, HCP, som har visat sin fullständiga oansvarighet. Jag är förvånad över att våra västerländska vänner som skapade gruppen Syriens vänner fortsätter att insistera på att denna kommitté är den enda oppositionsgrupp som det är vettigt att förhandla med. Fråga, så du känner inte igen dem längre. Sergej Lavrov, jag sa inte det. Vi bjöd in dem, vi vill träffa dem. De försöker blåsa upp sitt värde och vägrar träffa oss tills B, Assad, lämnar sin post, vilket är helt i strid med FNs säkerhetsråds resolution. Men länder som kan utöva direkt inflytande i konfliktområdet, bland vilka utan tvekan Ryssland och USA, samt tre eller fyra länder från Mellanösternregionen, borde mötas i detta smala format och diskutera allt på ett affärsmässigt sätt och inte i andan av diskussioner i FNs generalförsamling. Fråga, när planerar du att träffas? Utrikesminister Lavrov. Mötet är planerat till nästa lördag. Fråga, detta kan med rätta kallas nyheter. Utrikesminister Lavrov. Ja, det här är nyheter som, jag hoppas, inte kommer att förbli bara nyheter, utan kommer att inleda en seriös dialog baserad på principerna för ett avtal mellan Ryssland och USA som accepterades av många med godkännande, men tyvärr inte skedde. Än en gång kommer jag att ange anledningen, detta är ett brott mot vapenvilan från den amerikanska koalitionen, som attackerade de syriska regeringstrupperna, vilket den inte borde ha gjort och, som sagt, inte var planerad. Ett annat mycket specifikt krav som USA inte brydde sig om att följa var en mycket detaljerad överenskommelse om indragning av militär utrustning av regeringsstyrkor på ena sidan Castellovägen från oppositionsstyrkor på andra sidan vägen. Avståndet för tunga vapen och personal var överenskommet en, en och en halv respektive tre kilometer. När vi försökte återförklara en vapenvila kom man överens om att tillbakadragandet av vapen skulle vara en del av affären. Under de tre dagars tystnad var det meningen att humanitära förnödenheter skulle passera längs kastellvägen. Men den amerikanska koalitionen sa att de inte var säkra på att oppositionen skulle dra tillbaka utrustningen. Så vi insåg att de inte har ett allvarligt inflytande på oppositionen. Därför är medverkan av regionala representanter mycket viktigt. Jag tror att det skulle vara mer produktivt. Fråga, vem menar du med regionala representanter? Utrikesminister Lavrov. Flera länder som du känner till. F. Iran, Saudiarabien, Turkiet. Utrikesminister Lavrov. Turkiet, Saudiarabien, möjligen Qatar. Fråga, Innan jag går vidare till att diskutera hackerskandalen som involverar Ryssland och USA, som också provocerade fram krisen, vill jag ställa ytterligare en fråga om Syrien. Du sa att du vill fortsätta förhandlingarna. Vad är då dina militära mål? Alla tror att det inte finns någon militär lösning på konflikten. Men det verkar som att Ryssland bara letar efter hans militära lösning, åtminstone vill ta Aleppo så att han stannar med Bashar al-Assad under Obama-administrationens sista dagar. Det är vad amerikanerna tycker. Är detta din plan? S.V. Lavrov? Inte. På tal om Aleppo gav vi seriöst stöd till initiativet från FNs generalsekreterare särskilda sändebud för Syrien, S. De Mistura. Han erbjöd sig att tillåta Jabhat al-Nusra att lämna östra Aleppo med vapen och, som han sa, med värdighet, trots alla FNs säkerhetsrådsresolutioner och förbud mot att sluta avtal med terrorister. Vi stödde detta initiativ från S, de missturar för att tillåta Jabhat al-Nusra att lämna tillsammans med de moderata oppositionella som också vill lämna territoriet och den moderata oppositionen som finns kvar i Aleppo skulle bjudas in att underteckna ett vapenvilaavtal med regeringen. Allt detta fanns faktiskt i förslaget till resolution, som vi skickade till FNs säkerhetsråd för omröstning omedelbart efter blockeringen av ett mycket ensidigt franskt dokument. Det ryska resolutionsförslaget som stöder förslaget från S. Vi är dock fortfarande övertygade om att om S, missturas plan bör ges en chans. Nu arbetar vi med att främja dess med människor på marken. Jag hoppas att det kommer att göras framsteg i denna fråga snart, utan att skilja terroristerna åt och utvisa dem. Låt oss skicka dem till Idlib, huvudstaden i Jabhat al-Nusra. Detta kommer att göra det lättare för oss alla de förenade krafterna att bekämpa dessa grupper. Annars tror jag inte att den syriska armén kan förväntas stoppa kampen mot Jabhat al-Nusra, som gömmer sig bakom civilbefolkningen som en sköld. Vi har vidtagit och kommer att fortsätta att vidta alla nödvändiga åtgärder, vi kommer att rekommendera den syriska armén att vara mycket specifik och målmedveten i sina handlingar mot Jabhat al-Nusra. Men Jabhat al-Nusra kan inte tolereras. Vi vill verkligen inte tro det, men det verkar som om våra partners i Mellanöstern. Fråga, detta är din åsikt? Enligt FN finns det bara cirka 900 personer från Jabbat al-Nusra och 275 000 civila, inklusive kvinnor och barn, i Aleppo. Jag tror att den enda frågan är, vill du gå på fel väg, på fel sida av historien? Vill du stödja massakrer på civila? Är det verkligen detta som kan göra Ryssland stort igen, stärka sin position i Mellanöstern? Bygga en bas där på lik av barn och kvinnor, Utrikesminister Lavrov, det är dessa 250 000 civila som du bryr dig om som tror att om detta kommer att hjälpa till att sparka ut ett par tusen terrorister ur staden och rädda en kvarts miljon liv, då håller de med. Och det är därför vi måste föra fram S-de missturas plan. Förresten, för bara två dagar sedan slöt Jabbat al en överenskommelse med Arar al sham en grupp som inte finns med på FNs lista över terrorister som vi tycker borde omprövas, liksom statusen för en några dussin andra organisationer, som anses vara moderata av USA. De och det inte tillåtet går samman med Jabhat al-Nusra i Aleppo och i många andra delar av Syrien. När FNs säkerhetsråd beslutade att lösa krisen i Syrien övervägdes flera områden där det internationella samfundet kunde agera, och ett av dem var kampen mot terrorism. Andra områden inkluderar ett upphörande av fientligheterna, humanitära frågor och den politiska processen. Vart och ett av dessa områden måste utarbetas i huvudsak. Enligt FNs säkerhetsråds resolution ska det inte finnas några förutsättningar, om huruvida på vilken sida av historien vi kommer att stå, frågor om huruvida Ryssland är ett stort land eller ett parialand, med all respekt, Enligt den urgamla traditionen åtar sig våra anglosaxiska vänner att bestämma vilket land som är värdigt och vilket som är en paria. De förstår, de känner att under rådande omständigheter, när världen verkligen blir multipolär, förlorar de möjligheten att utvärdera andra. Detta är en filosofisk fråga, och vi tar den med tålamod. Men för dem är det smärtsamt, tyvärr. Detta är en filosofisk fråga, och vi tar den med tålamod. Men för dem är det smärtsamt, tyvärr. Detta är en filosofisk fråga, och vi tar den med tålamod. Men för dem är det smärtsamt, tyvärr. I politiken fokuserar vi helst inte på hysteriska rop och russofobisk retorik. Vi föredrar ett affärsmässigt förhållningssätt. Om vi vill rädda liv måste våra handlingar vara pragmatiska och konkreta. Fråga, okej. Okay. Låt oss gå vidare till intervention i en annan mening. Som ni vet har USA officiellt förklarat att de är helt säkra på att det är Ryssland som ligger bakom hackningen av Demokratiska Partiets korrespondens och inblandning i den demokratiska processen. USA utlovade idag proportionerlig vedergällning. Störde det dig? S.V. Lavrov? Jo, det är förstås smickrande att få sådan uppmärksamhet, att vara en regional makt, vilket president Barack Obama ibland kallar oss. Alla i USA tror att det är Ryssland som är värd för presidentdebatten i USA. Detta är som sagt smickrande, men absolut inte underbyggt av några fakta. Vi har inte sett några bevis. Vi fick heller inget svar på ett förslag som för nästan ett år sedan, i november förra året, skickade Ryska federationens riksåklagare till det amerikanska justitiedepartementet för att organisera expertkonsultationer om cyberbrottslighet. När jag berättade för J. Kerry i juli eller augusti att vårt förslag hade skickats tillbaka i november förra året, blev han mycket förvånad och frågade vilken typ av svar vi hade fått. Jag svarade att ingen. Det kom inget svar, och när vi påminde det amerikanska justitiedepartementet om den officiella begäran från justitieministern, de sa muntligt att de inte var intresserade. Ni minns att amerikanerna inte heller var intresserade av vår varning om att bröderna Tsarnaev var farliga. Vi varnade dem ett år före bombningen av Boston Marathon. FBI sa då att dessa var deras medborgare och vi borde inte oroa oss. Okej, okay, men jag tror att om du vill diskutera cyberbrottslighet och minska den måste du vara professionell, inte russofob. Fråga, låt oss gå tillbaka till fakta. Du förnekar det. Utrikesminister Lavrov. Vi förnekar inte, men de bevisade det inte. Fråga, så du förnekar inte. Utrikesminister Lavrov, presumtionen av oskuld. Fråga, så du förnekar inte. Utrikesminister Lavrov, nej, jag försöker bara ta en amerikansk politikers plats. USAs president B. Obama, naturligtvis, är en advokat, fick han lämplig utbildning. Fråga, den republikanska kongressledamoten, chef för den nationella säkerhetskommitten, sa att Vladimir Putins regim har passerat alla gränser och att den ryske presidenten borde veta att USA inte kommer att tillåta utländska motståndare att påverka den amerikanska politiska processen eller framtiden för denna land. Du förnekar och säger att det inte finns några bevis. Hur är det med motiven? President Vladimir Putin sa i en intervju med byrån att spelade någon roll vem som hackade data från MRS, Clintons kampanjhögkvarter? Det är viktigt. Det är viktigt vad som är innehållet i det som presenterades för allmänheten. Så han kommenterade det. Utrikesminister Lavrov. Nu när detta har blivit allmänt känt är detta ett välkänt faktum. Fråga, du sa att det är regeringens skyldighet att låta informationen om inbrottet nå allmänheten. Men här uppstår en annan fråga. Det ser ut som att Ryssland fortfarande blandar sig interna angelägenheter på en av presidentkandidaternas sida. Förra månaden vände sig er ständiga representant vid FN, V, i e. Churkin, till FNs generalsekreterare. Många andra diplomater talade också om detta, för att visa FNs högkommissarie för mänskliga rättigheter, Z.R. Al-Hussein, som höll ett välkänt tal om faran med ultrahögerdemagoger och nämnde dem, Trump, Ungerns premiärminister V, Orban och ledaren för den franska nationella fronten Marine Le Pen, varnade för faran med populism i Europa. Utrikesminister Lavrov, menar du att han kallade honom demagog? Fråga, ja, han kritiserade demagogerna. Utrikesminister Lavrov, jag tror också att han är en demagog. Fråga, faktum är att V i Churkin sa att han fick en order från din avdelning, det vill säga från dig, att göra detta diplomatiska drag i förhållande till FNs generalsekreterare. Gav du sådana instruktioner och i så fall varför? Utrikesminister Lavrov, du började din fråga med frasen ”Det verkar som”. Jag förstår att detta är ett mycket korrekt sätt att beskriva vad som händer. Fråga, men varför krävde du att få kritisera den som kritiserade Donald Trump? Utrikesminister Lavrov, jag ska förklara. FNs högkommissarie för mänskliga rättigheter gjorde ett helt oacceptabelt uttalande. Hans plikt är att skydda mänskliga rättigheter, inte att ge bedömningar till suveräna länder. Han har ingen rätt att blanda sig i interna angelägenheter och ge kännetecken till ledarna i andra stater. Fråga, de flesta av dem är inte ledare, utan partier som anklagas för att kränka mänskliga rättigheter. Utrikesminister Lavrov. Du nämnde premiärministern. Fråga, en premiärminister. Sergei Lavrov. Vi instruerade Vladimir Churkin att förmedla till generalsekreteraren exakt vad jag just sa. Det är absolut oacceptabelt att högkommissarie för mänskliga rättigheter går så långt utöver sina direkta uppgifter, som inte inkluderar att bedöma andra politiker. Punkt. Namnet på premiärministern, Don Trump eller någon annan nämndes aldrig. Fråga, diplomater sa något annat. De sa att du specifikt nämnde dem, Trump. Tydligen blandar Ryssland sig i den politiska processen på en av kandidaternas sida. Utrikesminister Lavrov, om du lyssnar på vad diplomater säger, då bör du också lyssna på min gode vän JM. Eiro, B. Johnson, de är väldigt exalterade. Jag kan officiellt och mycket ansvarsfullt säga att vi i Churkin instruerades att ta ett diplomatiskt steg angående högkommissarie för mänskliga rättigheters oacceptabla beteende i förhållande till hans mandat. Hans jobb är att hantera kränkningar av mänskliga rättigheter, inte personligheter. Han kan inte bara ta och bestämma själv vem som har rätt och vem som har fel. Fråga! Håller du med om att Hillary Clinton sa under den senaste debatten att Ryssland gjorde det klart att de inte vill att hon ska vinna valet? Vad förväntar du dig om hon vinner? Utrikesminister Lavrov Jag bryr mig inte om förväntningar och kan inte argumentera med Hillary Clinton. Jag arbetade med henne när hon var USAs utrikesminister. Förresten undertecknade vi ett avtal 2012, om mitt minne tjänar mig, om att lätta på viseringssystemet för medborgare i Ryssland och USA, vilket enligt min mening fortfarande är mycket användbart. Jag kan inte kommentera den amerikanska valkampanjen. Visst, ibland tittar jag på vad som visas på tv, men det är upp till amerikanerna att bestämma. Fråga, är du oroad över det symmetriska svar som Vita huset har lovat? S.V. Lavrov, det är meningslöst att göra antaganden om detta. Om de bestämmer sig för att göra något, låt dem göra det. Men att säga att Ryssland blandar sig i USAs inre angelägenheter är helt enkelt löjligt. Låt mig påminna dig och dina tittare att för ett par år sedan, efter den ukrainska krisen och den antikonstitutionella kuppen i Kiev, antog den amerikanska kongressen en lag, jag tror att den heter Ukrainian Democray Support Act, som direkt instruerade utrikesdepartementet. Att stödja demokratiska institutioner och samhällen i Ryssland, för att göra det mer demokratiskt. Det var en direkt instruktion till utrikesdepartementet, en instruktion att blanda sig i Rysslands inre angelägenheter. Det gör vi inte och kommer inte att göra. Förresten, när Sovjetunionen och USA upprättade diplomatiska förbindelser utbytte de anteckningar. På uppmaning av USA, de inkluderade ett åtagande från båda parter att inte blanda sig i varandras interna angelägenheter. För ett par år sedan föreslog vi i Washington att bekräfta detta åtagande, men vi fick avslag. Fråga, jag skulle vilja avsluta med en bredare fråga. Relationerna mellan dig och USA verkar väldigt dåliga. Ryssland har placerat i Kaliningrad, som, som vi vet, ligger nära flera NATO-länder, missiler som kan bära kärnstridsspetsar. Er försvarsdepartement varnade för att varje amerikansk militär aktion i Syrien skulle ses som ett direkt hot mot den ryska militären och varnade Washington för sådan aktion. Rysslands president Vladimir Putin drog sig ur flera överenskommelser, särskilt om bortskaffande av radioaktivt plutonium. Kommer situationen att bli värre? Människor är något oroliga, kan det nuvarande tillståndet för det kalla kriget eskalera till ett verkligt krig mellan de två länderna? Utrikesminister Lavrov, jag tror inte det. Vi har absolut ingen sådan avsikt. Naturligtvis hör vi uttalanden från den amerikanska militären om att krig med Ryssland är oundvikligt. Jag lämnar det upp till dem. När det gäller placeringen av vapen på vårt territorium är detta vårt territorium. Fråga, det är läskigt! Utrikesminister Lavrov, det här är vårt territorium. Men inte bara fyrdubblade USA, vad jag minns, kostnaderna för att upprätthålla utplaceringar i Östeuropa, de flyttade NATOs infrastruktur till våra gränser. Nu ska deras senaste F-35 flygplan, utrustat med en modern version av kärnvapenbomber, sättas ut nära de ryska gränserna. Och detta är inte USAs territorium. Vi skulle inte dra oss ur de fördrag som var grunden för strategisk stabilitet. Men när USA drog sig ur det antibalistiska missilavtalet sa George W. Bush till Vladimir Putin att han förstod att vi inte gillade det, men att vi inte längre var fiender. Så om Ryssland vill vidta några försiktighetsåtgärder, ta några repressalier, tack! Tyvärr har detta missilförsvarsprojekt allvarligt stört stabiliteten i världen och planerna på att distribuera de europeiska och asiatiska segmenten har stört oss mycket. Det var ett uppenbart försök att få en ensidig fördel. När det gäller plutoniumavtalet hoppas jag att ni vet att USA inte levde upp till sina skyldigheter enligt det, bara misslyckades genom att faktiskt ändra sättet att omhänderta plutonium, vilket beskrevs i avtalet. Avtalet blev ogiltigt eftersom USA misslyckades med att följa det. Vi har fullgjort våra skyldigheter och kommer att fortsätta att uppfylla dem. När det gäller andra avtal, till exempel om samarbete mellan Ryssland och USA inom kärnenergi, förklarade jag allt för utrikesminister John Kerry för länge sedan, för två och ett halvt år sedan, kort efter ukrainska krisen. Det amerikanska energidepartementet skickade ett officiellt meddelande till Ryska federationen om att Washington på grund av omständigheterna avbryter allt samarbete kring dessa avtal. Det har gått två år och de vill fortfarande inte samarbeta. Och detta trots att John Kerry försäkrade mig att det var ett dumt steg och att vårt samarbete inom kärnenergi och kärnsäkerhet inte borde bli lidande. Men tydligen gjorde ingen något. Så detta bör bara ses som en beskrivning av den nuvarande situationen och inte vår avsikt att dra oss ur några viktiga avtal. Fråga, jag vill övergå till ett ämne som kan tyckas nästan bortglömt idag, kulturell harmoni mellan Ryssland och USA. Så, i ett nötskal. Van Kleburn, en musiker från Texas, är mycket känd och älskad av många. Det finns en ny bok om honom. Det ger upphov till nostalgiska känslor, för även under det kalla kriget fanns ett slags kulturell enhet mellan Ryssland och USA. Van Kliburn var omtyckt i båda länderna. Berätta för oss, snälla, när du minns dessa tider, hur känner du dig? Utrikesminister Lavrov, jag är mycket ledsen över vad som händer nu i de ryska amerikanska relationerna. Jag är säker på att vi har mycket gemensamt med det amerikanska folket. På vanliga människors nivå finns det som regel alltid ömsesidig förståelse. Politiker har sina egna mål, men jag kan bara återigen betona att vi inte startade denna mycket ohälsosamma fas i vårt förhållande. Det började långt före händelserna i Ukraina och Syrien. Jag hade tillfälle att ta upp denna fråga nyligen. Låt oss inte glömma Magnitsky-lagen, Washingtons reaktion på skandalen med E. Snovden, som hamnade i Ryssland. President B. Obama ställde till och med in sitt besök i Moskva eftersom vi inte utlämnade E. Snovden. Av någon anledning tror de att vi faktiskt är inblandade i hans ankomst till Ryssland och hans påstådda rekrytering av våra specialtjänster. Detta är löjligt, eftersom E. Snovden inte flög till Ryssland, utan till Latinamerika. Så fort han lämnade Hongkong fråntogs han sitt amerikanska pass. Vi fick officiellt meddelande om att hans pass var ogiltigt och inte var behöriga att släppa in honom på något flyg. Vi kunde inte ens låta honom komma in på ryskt territorium. Han tvingades stanna på flygplatsen och skickade en begäran om politisk asyl eller flyktingstatus. Vi gav honom detta skydd. Men denna händelse orsakade en sådan nervös reaktion. Som jag redan sa, ställde president Barack Obama till och med in sitt besök i Ryssland. Därför leder förolämpningar i politiken, oförmågan att ge ett rimligt svar, tyvärr ofta till stora misstag. Fråga, herr minister, tack så mycket, utrikesminister Lavrov, tack. Fråga, tillåt mig att ställa en till, sista fråga, lite fräck. Ryssland hade sin egen fittupploppssituation. Vad tycker du om Donald Trumps på situation? Utrikesminister Lavrov, jag vet inte ens. Engelska är inte mitt modersmål. Men med din egen terminologi finns det så många fittar runt din valkampanj från alla håll att jag inte ens vill kommentera det. Tack för att du laddade ner boken från Rojalib. gratis e-bibliotek. http rojalib.com Lämna en recension om boken http kolon dubbla -sned rojalid.com snedstreck komment snedstreck lavrov understreck sergi snedstreck intervju understreck programme understreck ammanpur understreck na understreck telekanaler understreck sinen.html. Alla böcker av författaren http kolon dubbla snedstreck rojalid.com snedstreck autor snedstreck lavrov understreck sergi.html.